lite folkmusik igen, lite svensk folk. Och nu ska vi se här, klockan, vad var om då, 12 någon gång. Då mådde den inget bra alls. Vi får se om den mår bättre nu. En svensk säckpipa. Det är faktiskt ett utav Sveriges mest äldsta instrument. Man kan till och med se det på runskriften, att man har sett att den fanns någon gång på medeltiden. Och den ska jag spela så småningom. En karlsvedspolska som sen blir det gladlåten. En liten sån här lite... släpolska. Kom fram lite grann. Kom fram. Och så kör vi då.